Hej allihopa och välkomna till del 2 i Road to Sveriges bästa spelare. Vi har närmat oss åttondelsfinalen när jag kommer möta Danne Haako. Och det kommer bli en tuff match. Jag vet att han kommer inte ge mig en centimeter. Men det här är en spelare som måste slås för att jag ska kunna ta mig längre fram i turneringen. Och ta mig in i kvartsfinalen helt enkelt. Han har bra lag. Han har Ronaldo, James, Bale, Benzema, Pogba, Vidal. Han har ett bra lag, men jag har ett betydligt bättre lag. Jag vet inte riktigt vad han gjort. Han borde ha ett bättre lag. Det här är en spelare som brukar sluta runt Elite 1, tror jag. Jag tror inte jag mött honom i år. Men det blir intressant. Så att vi kör. Så dåligt! Kommer ju förbi, jag tar avslutet för tidigt. Där är jag, Messi! Underbart! Fan vad skönt! Jag står på mitt headset så jag hör lite i alla fall. Skönt! Få in ettan där efter det där missade läget. Messi. Kan man alltid lita på. Men ändå. Nej, vilken miss! Skojar du? Ja, jag tänkte väl en deflection på den. Dålig hörn. Så är det, tappa kontrollen på det. Alltså vad är det för kontroll på boll? Det är så två frilägen. Ja men. Felspelare. Den där brytningen är ju. Ja men alltså. Vad är det för kontroll på bollen de har? Han slår den ju rakt igenom mig och så blockas jag. Åh, herregud. Nej, men... Nej, helt otroligt så mycket AIDS det är nu. Men... Jag får inte iväg när jag vinner den ju varje gång. Och så... Alltså... Nej, jag får inte tag på bolljärn. För vi gör så här. Vi byter formation. Så vi är lite mer stabila bakåt. Det går inte i Adelaide att spela. Bra det. Jag står. Går då. Åh, herregud, vilken brytning. Ronaldo, tack. 2-0. När jag spelar som sämst så får jag igenom en bra djupledsboll till Ronaldo. Den här gången sätter jag dem. Jag har haft 3-4 lägen, bara satt ett, det är för dåligt. Måste sätta mina chanser, jag spelar katastrofalt försvarsspel. Riktat det. Runt på bara. Så mycket chansbrytning. Men alltså på ett, det är sån delay! Jag gör det ju så bra! Yes, 2-0. Och vi hoppar direkt in i den andra matchen. Yes, då var vi redo för den andra matchen. Det var väldigt, väldigt negativt med det eget spel nu första, det vet jag. Men jag hoppas att kunna komma in i bättre flow i den här matchen. Det får helt enkelt inte se ut sådär. Alltså, han har sån tur! Återigen, jag drar ju bort honom där, men... Ja, men snälla, den måste ju gå till svar. Det här är så fint! Det är så underbart! Fan, vad skönt! Ja, men vad är det för touch? Okej, halvlek. Spelar mycket, mycket bättre den här matchen. Borde nog haft en tvåa här nu, men vi dundrar nog in i andra halvlek med självförtroende. Vi spelar mycket, mycket bättre, men delayen är påtaglig, om man säger så. Så fort jag står eller bryter bollen så studsar den tillbaka liksom, när jag står i vägen. För mitt pressspel är så viktigt för mig. Och om jag ändå vinner bollen och den bara studsar tillbaka till honom, då öppnar det upp sig ytor för honom hela tiden. Och det han gillar att göra är att kombinera längs kanten, bara L1 kryss och sen hitta in bakom. Och det tycker jag att jag är ganska bra koll på liksom.
slår han då, så blir han offside. Alltså jag slår den i sin jävla delay. Nej, jag orkar inte. Han springer rätt in i folkhavet. Varför är det ingen av mina spelare som tar honom där? Den är ju meningen till på. Varför skjuter han med vänstern? Det är så jäkla små marginaler. Skjuter han bara med högen där istället så är det ju mål. Äntligen glider igenom och har perfekt läge att bara bomba in den. Och så är det där med första touchen. Alltså straff! Snälla! Hur är inte det där en straff? Snälla offside. Åh! Herregud! Där har jag äntligen lite marginaler med mig på min sida. Så går den ut här. Jag tar ju bollen, det måste ju vara slut. Men alltså. Alltså! Vad är det för AIDS? Straffar. Yes! Lägger in den alltså. Fan då. Uff, bra straff Lucas. Yes! Yes! Uff. Tufft. Okej, så vi vann den här matchen till slut. Första 2-0, andra på straffar. Jag vet det, jag satt och klagade hela matcherna, men det var helt ospelbart med den där delayen. Och jag hade lite tur kanske som vann den andra matchen, även om jag skulle haft en straff och borde ha satt något läge och sådär. Men oavsett vad, vi är klara för kvartsfinal. Och se till att kolla in den tredje videon som det kommer att vara med den här kvartsfinalen. Och den kommer förmodligen att spelas mot just Stekeles, som har vunnit cashligan tidigare och är en väldigt, väldigt duktig spelare. Så, ha det bra tills dess!